Hej och välkommen tillbaks till Andreas kök. Idag då blir det en klassiker, stekt fläsk med löksås. Stekt fläsk med löksås brukar ofta serveras med kokt potatis, vilket jag kommer ha. Och sen så börjar man ju självklart stekt fläsk. Och det här är ju rimmat. Kommer bidra med en del sälta. Så när man gör den här såsen så kanske man inte behöver så mycket salt. Utan sältan ska komma ifrån fläsket, tycker jag. En hel del lök ska man använda. Eftersom att det är en löksås. Du väljer ju själv hur mycket du vill ha. Förr när jag lärde mig att göra den här såsen så brukade man riva löken. Men på senare tid har jag faktiskt mer uppskattat att hacka löken och tärna lite fint istället. Fint hackad lök. Det ger en liten annan textur och nästan lite mer lyx i såsen. Men det här är valbart vad du vill göra. Hur som helst, nu ska vi sätta igång och göra det här. Potatis har jag satt nu på spisen och börjar koka upp. Eller när den börjar värmas upp i alla fall. Så medan potatisen håller på att värmas upp, då är det perfekt att ta fram löken och börja skala den och sedan hacka den. Det kommer ju ta några minuter. Och den här maträtten, den tar väl cirka 20-25 minuter att göra. Och det är ungefär den tiden det tar att koka potatis. Den här maträtten, den kommer jag äta själv. Så jag kommer ju skala ner alltihop med mina ingredienser med vad som står i receptet. Men jag brukar kanske räkna med en lök. Nu är den här ganska stor, men för mig gör det ingenting. Men en lök per portion kan vara lagom. Och jag kommer då steka löken i min lilla sautös här. Men ska du göra större portioner så bör du använda en större panna, en större stekpanna när du gör det här. Men det är bara att sätta igång. Kan jag ta min sautös, ställa där. Ganska låg värme. Jag börjar med 5 utav en 9-gradig skala medan den värms upp. Då tar vi den här löken och hackar upp den. Skär bort en del där. Och skala. Tar vi lite smör då. I med löken. Ska vi steka den här löken ganska försiktigt på låg värme. Vi ska försöka inte få så mycket färg på den här, utan det här momentet handlar mer om att vi ska försöka steka bort, koka ur vätskan från löken. Och då kommer löken sen omvandla kolhydraterna, alltså sockret, komma fram tydligare. Och så får vi lite sötare lök och en liten sötare sås. Så att när vi är nöjda med det här, kan ta 5-10 minuter. Då kan vi gå ner med vätska, lite grädde och mjölk. Och lite salt och peppar. Kan passa på att värma upp stekpannan som vi ska steka fläsket i där. Det är lika bra. Sätta på jättelåg värme. 2 av 9. Så att den i alla fall börjar förvärmas. Det skadar ju inte. Röra runt löken ganska ofta. Ge den lite kärlek. Så, nu har det här fått puttrat ungefär 8-10 minuter på låg värme. Eller medelvärme. Börjar gulna lite här om löken. Det är fortfarande ingen färg, men fortfarande tillräckligt för att vi har kokat ut vätskan. Någon minut till bara. Sen ska jag gå ner med lite mjöl i det här. Grädde och mjölk. Går jag på med ungefär 1 matsked vetemjöl. Så går jag på med en visp här. Nu använder jag ballongvisp. För då åker mjölet mellan vispen. Du kan använda en vanlig visp också. Det går jättebra. Så, fördela. På med lite grädde. Kanske en halv deciliter. För min del.
Och mjölk. Vispa. Får vi låta det koka upp lite, för mjölet kommer ju tjocka upp det här, reda upp det. Och då får vi se om vi behöver ha lite mer mjölk eller grädde. Det ska ju bli en ganska tjock sås, men inte för tjock. Vi börjar där. Tar vi lite svartpeppar. Kommer även gå in med lite japansk soja för umami. Lök innehåller också ganska mycket umami, men det här boostar på lite. Och sen så får vi en lite mörkare färg på den här såsen. En del vill ha en helt vit sås och det är helt okej. Men ja, man kan ta det här. Det går även bra att ta lite så här flytande köttfond också om man vill det istället för soja. Om man vill få en liten kraftigare smak. Lite grann bara. Så. Lite för tjock sås. Lite mjölk till. Sänka värmen. Sådär. 4. Fortfarande lite tjock. Där. Nu börjar vi närma oss. Låter vi det här vara. Drar vi igång värmen ordentligt på stekpannan. Som vi ser, fläsket är ju lite större än stekpannan. Så det här fläsket, det kommer jag dela. Skär vi den bara ungefär i mitten så att vi kan utnyttja hela stekpannan när det ska steka. Passa på att smaka av. Kommer behöva lite mer salt ändå. Prova vi igen. Mycket bättre. Vi börjar steka fläsk. Jag kommer ta lite så här flytande smör och rapsolja. Det blir gott. Sen kan jag bara lägga ner det. Fylla stekpannan med så mycket fläsk vi får plats med. En bit där kanske. Ja, stekt fläsk med löksås, kokt potatis, husmanskost, klassiker, jättegott. Ganska enkelt att göra ändå, det är ganska få ingredienser. Man måste lägga lite fokus på löksåsen kanske, tycker jag. Men när den väl är klar, den kan stå och puttra ett tag också. Det gör absolut ingenting medan man gör allting annat. Men ja, man får beräkna ungefär 25 minuter för att göra den här maträtten. Så hoppas ni gillar det här klippet. Följ mig på Instagram, Andreas_kok. Där det kommer in lite annat som händer i livet. Prenumerera, stöd kanalen. Så hoppas vi syns snart igen.
Nu ska vi smaka av det här. Jag vet inte om ni vill se det, men ja, försöker väl filma det då. Det här är riktigt gott. Lite potatis. Se hur knaprigt det här fläsket blir då. Och mycket sås. Jättebra kombo på smaker. Liksom, du har sältan ifrån fläsket. Du har lite sälta i såsen, men sötman från löken istället. Det blir umami, det vattnas i munnen när man äter. Vill man göra lite fin tallrik ska man ta lite persilja över. Men för mig är persilja nästan lite som parfym. Så därför dekorerar jag inte med det. Så himla gott. Jag förstår inte att resten i familjen inte gillar det här. Eller löksåsen. Det är inget fel på min matlagning. Ja, tack så mycket. Hej då!